Cola. Så. Två händer. Kika efter. Och en halv. Hur det puttrar och muttrar. Spinaten, kikärtorna, rödlök, allt ska in med kinesiska smaker. Spinat, kikärtor. Jag har sagt det en gång och jag säger det igen. Vi kör! Nu kör vi! Det här ska koka upp en kvart till och så är det här klart. Helt otroligt, tog jag en smakprov precis. Det här är nu klart för uppläggning. Nu har det gått i 30 minuter. Chinese style, coconut, Spanish spinat, chicken, chickpeas.